Thomas Wennström, vad har du gjort här idag? Jag har bevakat Sydkamp, gjort lite intervjuer, bloggat, men det har varit så mycket konflikt i huvudet, det har hänt andra grejer hela tiden, så jag har knappt varit här, men jag har suttit här. Har det varit något bra då? Jag missade ju pitcharna som var här i förmiddagen. Och det är som alltid med de här tillställningarna, det roliga är att hänga med folk. Men du har intervjuat lite entreprenörer? Ja, då, jag intervjuade Kvittare, Anna Oskarsson. Kvittare var en av dem som fick utnämningen av de tre hetaste startupsen här. Så hon har dratt hela idén om hur de ska införa digitala kvitton för att revolutionera bokföring, banksystem. Det är ganska stort tid från det. Någon annan? Twingly, Martin Källström, gett sina synpunkter på hur det var vår mentor. Och jag har fan gjort en intervju till, men jag kommer inte ihåg. Men du kan ju ta tillfället i akt och pitcha lite. Jo, jag har kallat med Zapplo. Ja, Zapplo också. Borrat lite i vad det går ut på egentligen. För det är mycket snack och det är fortfarande lite konkreta resultat. Så jag har försökt att förstå vad det handlar om. Sen ska jag alla åka på Social Sweden Web. Nej, nu säger jag fel. Jag har valt fel namn. Sweden Social Webcamp. Jag blev, och det är alltså ett camp för alla oss social media freaks. Vi åker ut till Kärö i Blekinge den 21-23 augusti. Kampar ihop, ägnar en helg åt att snacka nätet. Jag blev intervjuad av dagens, nej fan det är allt fel, Medievärlden idag ringde upp mig och ville veta mer om campet. Då råkade jag nämna vilka datum det var. Det blev klart igår, så jag insåg att jag fick snabbt skriva nu en bloggpost för att få ut det. Men de har ändå före. Med en halvtimme, så att den här gången vann Old Media. Vad hittar vi mer info? På whatsnext.se. Det är en bra början, det finns flera länkar som leder dit. Nu ska Thomas förklara varför han inte kör Akis med. Ja, nu är det jävla klokigt. Nej, men vadå? Det tycker jag är ett fritt val, ett fritt land. Nej, men så här, jag... Jag satte mig faktiskt ner här om veckan och började, så skulle man registrera sig någonstans på någon nyckel och sen bara där dog liksom projektet. Så det var för jobbigt att stå på? Ja, det var faktiskt för jobbigt, just då var det. Men jag inser ju nu att jag gärna ska sätta igång. Jag har ju precis klickat bort lite spamkommentarer och fått massa skit för det.